Och här i veckan så satt jag och Kjell Bergqvist och försökte håva in pengar till Ecpat bland annat för att vinna pengar i Påskhovsmiljonären. Ni får se hur det går på fredag. Men att stötta barn som blir sexuellt utnyttjade, det kostar ingenting. Det kostar bara att vi bryter tystnaden. Om vi får en dålig magkänsla och är oroade för barn så att vi säger någonting, att vi berättar för barn om vad som är deras privata delar. Om förskolor och mina föräldrar, om någon hade sagt någonting mer än fula gubbar och berättat att min kropp är min, då hade jag blivit räddad. Alltså det här hade inte behövt hänt mig. Så jag hoppas att min historia är den sista som, det är ju tyvärr inte det, men det är min önskan att det inte ska behövas berättas så många historier. 3 barn i varje klass, lågt räknat, blir sexuellt utnyttjade, 85% innan de fyllt 11 år. Och brottsplatsen är oftast på nätet. Om det inte är på nätet så är det av en nära anhörig, 90% av en nära anhörig. Och alla ni som sitter här inne, som är överlevare precis som jag, statistiskt så är jag inte ensam, så vill jag bara säga att skammen är inte er, det är er förövares. Och ni har inte gjort något fel, utan det är fel att utnyttja barn sexuellt.